1246. Beräkna eller förenkla, står där. Tar med A. Fem åttondel. Adderar med. Oj. En åttondel. Oj. Adderar med en åttondel. Förlåt. Så blir det 6 åttondel delar. Förenklar vi det genom att dividera täljaren med 2 och nämnaren med 2. Så har vi 3 fjärdedelar. Ska vi ta B. 3 fjärdedelar. Subtraherar med 17 åttondelar. Som vi har sagt, 8 är 2. Multiplicerar med 2. 4 är 2, multiplicerar med 2. Så har vi den här gemensam, så tar vi bara en gång. 2. Multiplicerar med en gång till. 2. Multiplicerar med en gång till. 2. Så har vi MGN. Är 8. Så vi ska göra att det blir 8 där. Det vill säga vi förlänger det med 2. Vi förlänger den här med 2. Så har vi 6, subtraherar med 17. Och det är 11, negativ 11 åttondelar. Åttondelar. Vi tittar på C. Har vi x sjundedelar. Adderar med x. Vad har hänt igen? X tredjedelar. Så här har vi mgn. Så 7 och 3. Har vi 21. Så blir det 21 är vår minsta gemensamma nämnaren. Vi måste förlänga den här med 3. Med 3. Den här med 7. Med 7. Så har vi 3x. Adderar med 7x. Så har vi 10x. Genom 21 eller 21 delar. Ska vi titta på D. Vi har 2x genom 15 eller 15 delar. Addera med x 17 delar. Så har vi 15. Blir det 5. Multiplicerar med 3. Och 6 blir det 2. Multiplicerar med 3. Så har vi 3 där. Vi tar bara mgn då. Tar bara en gång. 3 multiplicerar med 5. Multiplicerar med 2. Så har vi 30. Som jag förlänger den här med 2. Den här med 5. 5. Så har jag 4x. Addera med 5x. Genom 30. Så har jag 9x. Genom 30 underdelar. Genom 30. Eller ja. Så har vi, om vi förkortar den med 3, så får vi svaret här, 3x tiondelar.